Det är ingen hemlighet att vi tycker olika med, som Sverigedemokraterna och rätt många andra partier, om arbetslinjen. Vi måste skapa det välståndet som vi sen kan förvandla till välfärd. Och då är det viktigt att man upprätthåller arbetslinjen. Och den börjar dessutom med kunskapslinjen i skolan. Och lägger man samman detta, då har Sverige en ljus framtid.